Tack, fru talman. Vi har en kris i sjukvården idag. Cancersjuka dör i väntan på operationer och äldre människor avlider bakom skynke på akuten utan att någon märker den. Beskrivningen av svensk sjukvård är just nu allt annat än smickrande. En nyligen genomförd arbetsmiljöenkät som Sveriges läkarförbund har gjort visar att 66% av läkarna har på grund av brist på vårdplatser skickat hem patienter som egentligen borde lagts in. Och hela 79% av läkarna har det senaste året skrivit ut patienter för tidigt av samma anledning. Sverige har idag 2,2 vårdplatser per 1000 invånare och det är minst antal per invånare i hela EU. Och trenden fortsätter nedåt. Min fråga går då till statsrådet Mikael Damberg. Är statsrådet nöjd med det här antal vårdplatser som vi har i Sverige? Och om inte, varför har man då inte vidtagit effektiva åtgärder för att vända denna utveckling? Ni har ändå haft mer än 5 år på er. Tack. Tack så mycket, statsrådet Mikael Damberg. Varsågod. Tack, fru talman. Satsningar på sjukvården är definitivt en prioritering för den här regeringen. Och det kan vara värt att notera att när Sverigedemokraterna stödde en budget för något år sedan så valde man 20 miljarder i skattesänkningar istället för ytterligare satsningar på välfärden. Det är klart att det underlättar inte arbetet med att stärka och skapa fler vårdplatser i hela Sverige. Det vi gör från regeringens sida nu, vi har tidigare lagt de 5 miljarder kronor till välfärden där 1,5 miljarder av dem kommer att gå till landets regioner. 3 miljarder är riktad nu i en ny och moderniserad kösatsning för att minska köerna, men ytterst är det också regionerna. De stora regionerna bär ett väldigt stort ansvar för att se till att vårdplatser finns i den utsträckning som är. Det finns också ett politiskt ansvar i de här regionerna att faktiskt ta den här frågan på väldigt stort allvar. Det är inte bara staten som kan lösa detta. Det är huvudansvaret för sjukvården och vårdplatsen ligger på Sveriges regioner. Men staten har visat att vi kommer att göra mycket för att stötta kommuner och regioner i det här arbetet. Tack så mycket.